Redan långt innan matchen gick av stapeln stod det klart att det skulle vara en penningstinn tillställning som utspelade sig i Las Vegas natten mot lördagen inför superduellen på Shadow Creek Golf Club. Hade vänsterspelaren Phil Mickelson sagt att han var i så bra form att han var redo att betta $100,000 på att han skulle göra birdie på det första hålet. Woods kände sig också han gott till mods och sa, dubblade. Således stod $200,000, alltså nästan 2 miljoner, på spel när de båda klockan 12 lokal tid i Las Vegas spelade det första hålet. Inte vad jag räknat med, efter ett bra utslag slog Mickelson upp sitt andra slag dryga 2 meter vänster om hålet. Putten som väntade honom bröt lite lätt från vänster till höger, men Mickelson räknade med för mycket lutning och bollen stannade vänster om hålet. Det gick precis som jag trodde precis till putten inte gick in, det var jag räknat med, sa Mickelson, Woods det där gör ont i fickan. Mickelson var därmed nästan 2 miljoner svenska kronor fattigare. Stora summor till välgörenhet vaslagningen på ettan var bara en av många sidobett mellan spelarna som för den här typen av bett satsade pengar ur egen ficka. Stora delar av dessa summor skänktes sedan till välgörande ändamål. Mickelsons intäkter skänks till hans egen stiftelse samt Children of the 58 stiftelsen och Las Vegas Shriners. För Woods del skänks hans intäkter till Woods egen stiftelse samt lokala välgörenhetsorganisationer som ännu inte specificerats. Med ett hål kvar att spela det stod det lika i matchen men Mickelson skrapat ihop $600,000 ur Woods ficka till välgörenhet på närmst flaggtävlingar. Tiger stod då fortfarande på noll. $9 miljoner gick till vinnaren, läs mer T, ett mäktigt avgörande inför det 17:e och näst sista hålet ledde Phil Mickelson med ett up. Efter ett fint utslag såg det också ut som att segern var hans. Men Woods gjorde då något typiskt för världens bästa golfare, han sänkte då en chip från grenkanten, Mickelson missade sin putt, och inför det sista hålet var det lika. Precis som gamla tider, sa Woods med ett leende. Båda spelarna gjorde birdie på det lätta 18:e hålet och särspel väntade. De spelade det 18:e hålet ytterligare en gång, men då båda gjorde par väntade istället ett ovanligt avgörande. Då mörkret inför tändes strålkastare och hålet på 18:e gren flyttades till en ny position medan spelarna fick slå från golfklubbens puttinggren. Det nya hålet spelades 85 meter. Det krävdes att man spelade korthålet 3 gånger innan Phil Mickelson till slut drog det längsta strået. Följ golfbloggen på Twitter @mhardenberger, Facebook golfjournalist Martin Hardenberger, Instagram Hardenberger.